Nu går vi vidare till punkt 62 som behandlar motion 104-105. Hittar ni på sidan 143-144. Utlåtande från förbundsstyrelsen finns på sidan 144. Ordet är fritt och här har vi talare. Vi börjar med Lars Erlandsson. Därefter har vi Carina Bergman. Varsågod, Lars. Har Lars Erlandsson lämnat lokalen när han har begärt ordet? Då går vi vidare så får vi se om han dyker upp igen. Så jag då lämnar jag till nästa talare, Carina Bergman. Därefter har vi Tony Hertzberg. Tack. Presidie, kamrater. Jag ska tala om motion 105. Och jag heter Carina Bergman som sagt och jag jobbar på Atra Supply i Tranås. Jag yrkar bifall till motionen 105 och jag stödjer motionären där de pekar på att vi bör garantera en trygg avkastning på våra pensionspengar. Då är vägen att höja arbetsgivaravgiften. Vill vi att våra intjänade pengar ändå ska spekuleras på börsen? Nej. Livs bör ha prioritet på pensionerna, högre a-kassa, arbetsmiljö och bättre sjukersättning. Jag yrkar bifall till motion 105. Tack. Tack så mycket, Carina. Nästa talare, Tony Hertzberg, därefter Jakob Mitschi. Varsågod, Tony. Presidiet, kongressdeltagare. Jag heter Tony Hertzberg, arbetar på Arla Foods Jönköping och ska prata om motion 105. Jag yrkar bifall till motion 105. Arbetar vi större delen av våra liv bör vi få en acceptabel ersättning när vi ska gå hem. Vinster och bonus som kommer av vårt hårda arbete ökar. Ska inte vi i livs arbeta för att få ut en liten bit av en allt större kaka? Jag yrkar bifall till motion 105. Tack. Tack så mycket, Tony. Då har vi nästa talare, Jakob Mitschi. Varsågod, Jakob. Tack. Presidium, kamrater. Jag heter Jakob och jobbar på Swedish Match distribution Solna i Stockholm. Och jag vill också yrka bifall till motion 105. Okej, nu pratar vi pension. De som har gått före oss. Och jag vill dela med er ett gammalt grekiskt talesätt. Ett samhälle blir stort när de gamla planterar träd. Med kunskapen att de aldrig kommer njuta av deras frukt och skugga. Jag kom till Sverige för ungefär 10 år sedan. Och jag får nu skörda frukt från träd som svenska arbetarna planterade för länge sedan. Vi som jobbar idag vilar under den kollektiva skuggan av träd som de som går i pension har planterat. Jag tycker vi måste kämpa för dem, prioritera dem som har gett oss så mycket. Höjd pensionsavgift från dagens 18,5% till 22% räcker inte. Men vi måste börja någonstans. Förbundsstyrelsen anser inte att det här ska prioriteras. Jag håller helt enkelt inte med. Och bifall till motion 105. Tack så mycket, Jakob. Nu har vi... Var det inte Jakob som... Ja, det var det jag tänkte. Nu har vi Ralf Eriksson. Varsågod, Ralf. Ja,
Ordförande och kongressledamöter, Ralf Eriksson från Arla Foods i Jönköping. Det gäller motion 105 angående pensionssystemet som jag anser måste bifogas. Under många år har vi alla avstått från avtalspengar för att vid pensionen få en dräglig tillvaro. Och det är detta som håller idag på att raseras. Under sin regeringstid så har alliansregeringen systematiskt gått in för att skapa en ekonomisk klyfta mellan de som har arbete och de som gått i pension. Och mot denna politik så måste förbundet svara med en tydlig reaktion. Krav på avgiftshöjning för arbetsgivarna, det är en sån reaktion. Även arbetsgivarna måste vara med och ta socialt ansvar för sin regerings förda politik. En höjning av arbetsgivaravgiften från 18,5% till 22% är en sån markering. Jag yrkar därför på bifall till motion 105. Tack. Tack. Tack, Ralf. Då har vi Lars Erlandsson. Varsågod, Lars. Tyvärr missade jag min tid. Jag var ute och var uppkopplad mot VR-nätet. Nu ska vi se här. Kamrat och ordförande. För att förstå vårt pensionssystem så måste vi gå tillbaka till början på 1990-talet. Då hade vi Carl Bildt och Bengt Best Westerberg i en regering som fixat ett underskott på 162 miljarder. 1994 vann sossarna valet och kom till makt. Riksdagens majoritet vid slutet av 1990 ville att vi skulle gå med i EMU. Och vilken jävla tur det inte blev så. Men för att nå de konvergenskraven som var 3% av BNP på statsskulden och budgetunderskott på 3% av BNP och statsskulden skulle max uppgå till 60% av BNP. Så låg det till då. Och de mynten hade vi inte. Så Göran Persson, han ville överföra 300-350 miljarder från AP-fonderna till statsbudgeten. 1999-2001 förde sammanlagt 250 miljarder över. 2005 fortsatte man 96 miljarder trots vi hade sagt nej till EMU. 2008 drabbades pensionsfonderna utav en värdeminskning på 225 miljarder. Och nu påstår politikerna att det inte har några pengar för att vi lever för länge. Ja. Så jag yrkar bifall på motion 104. Tack. Tack så mycket, Lars. Talarlistan är blank. Föredragande, varsågod. Presidiet, kongresskamrater. Naturligtvis vill ju alla ha en så bra pension som möjligt. Jag har inte så många år kvar så jag vill också ha det. Men i vårat svar har vi sagt att det finns pengarna ska användas till så mycket och att vi har prioriterat en högre avkassa och en bättre sjukförsäkring. Sen har vi också i den här avtalsrörelsen tillsatt 0,5% som ska gå till en deltidspension. Så därför yrkar jag bifall för förbundsstyrelsens förslag och avslag på de övriga förslagen. Bifall. Tack så mycket, Karin. Jag vill bara kolla så jag uppfattar det rätt. Du yrkar bifall på förbundsstyrelsens besvarande och avslag på deras bifall. Tack.
Talarlistan är blank. Är kongressen redo att gå till beslut? Svar ja. Då har vi då förbundsstyrelsens utlåtande som är att anse motion 104 och 105 besvarade. Vi har Carina Bergman som har bifallit motion 105. Vi har Tony Hertzberg som också har bifallit motion 105. Vi har Jakob Mitschi som har bifallit motion 105. Ralf Eriksson bifall motion 105. Och Lars, nu har du inte skrivit ditt efternamn så dumt så tappade jag det. Erlandsson. Det var en snygg förkortning här. Bifall motion 104. Är förslagen rätt uppfattade? Ja. Och som ni säkert har varit uppmärksamma på så är att-satserna i motion 104-105 i princip likvärdiga. Så mitt förslag till beslutsordning är att jag ställer förbundsstyrelsens besvarande yrkande mot bifall för både motion 104 och 105. Kan kongressen godkänna den? Svar ja. Bifallsförbundsstyrelsens utlåtande över motion 104 och 105. Ja. Bifallsmotion 104 och 105. Ja. Jag finner att kongressen har bifallit motion 104 och 105. Votering är begärd av Hans-Olof Nilsson och votering ska genomföras. Jag hör att det kommer dosa och då är det du har yrkat på. Då använder vi dosa så gör vi sekretariatet där uppe beredda på det. Och ringa in. Och då kan jag förklara lite för er under tiden utan att ni börjar att trycka på något. Knapp 1 kommer vara förbundsstyrelsens besvarande utlåtande över motion 104-105. Knapp 2 kommer vara bifall för motion 104 och 105. Så förbundsstyrelsen som sagt knapp 1 och bifall på motionerna knapp 2. Och nu får ni som kommer gående skynda er ganska snabbt för jag väntar inte länge till. Varsågod att rösta nu. Tack så jättemycket. Jag finner att kongressen har bifallit motion 104 och 105 med siffrorna 143 för och 69 mot och 3 som avstod.